Jag kan inte ihåg det. Vi ska på banan lätt. Oj, vad den hoppade. Den hoppade med näsan. Har hon kan få han där och sen så ska jag gå innanför. Du vet inte. Jag måste ta kicka lite med foden. Så att han ska stå och titta på oss. Så att han kan se vart de andra är riktigt. Jag tänkte gå innanför det där. Jag hade jätteroligt där med honom. Det var bra. Det gick så himla fint. Jag fick verkligen ner. Jag var så avslappnad. Jag var kurad ihop så. Det var så bra. En liten bra. Jag hoppar ett sätt att hinna med honom. Kolla, den gör lite mer lång ut. Det var en som fanns snabbare. Sväng innan för. Jag säger att den är det något jag gjort. Det är ett nytt som har vi kunnat se. Well, I'm going to